Hej Benjamin. Hej Benjamin. Hej Benjamin. Har du vaknat lite? Va? Har du vaknat? Har du vaknat? Du har sovit lite. Joho. Vad tänker du på? Hur gammal är du idag, Benjamin? Va? Är du 2 veckor gammal? Stor pojke. Var är pappa någonstans? Va? Är han på jobbet? Usch. Ska du ha mat snart kanske? Va? Åh! Du fes. Benjamin fes. Va? Ska vi byta blöja först kanske? Va? Ska vi säga hej då? Vink, vink.